Det känns någonstans i mitt inre när det sakta lider mot jul. Det är som en stjärna som lyser hos oss när det lider mot jul. Mitt inre det uppfylls av ljuset igen och hoppet det kommer tillbaka. Det är som en stjärna som Gud till oss sänt. Den strålar hos oss i advent. Vårt sinne blir ljust liksom solen som gör vår vinterdag ljus. Då lägger sig friden på jorden runt om oss och i våra hus. Vårt inre det uppfylls av ljuset igen och hoppet det kommer tillbaka. Det är som en stjärna som Gud till oss sänt. Den strålar hos oss i advent. I advent, i advent.